Jag har massa lik i källaren. Och om nätterna så brukar jag gosa med dem. Mm. Det är min sann. Och jag har även en annan väldigt trevlig sak att tala om för er. Även massa barn i min källare. Mm. Fastkedjade i mörkret. Ja. Om du lyssnar väldigt noga så kan du höra hur de jämrar sig där inne i mörkret. Mm. Och så har vi en massa lik där nere i källaren. Och det sägs att om nätterna så kommer de till liv. Men det är inte sant. För jag är där varje natt och gosar med dem. Mm. Smeker lik. Jag smeker lik. Ja, lik. Lik. Jag brukar bjuda in en massa nekrofiler i min källa. Bjuda in dem. Så ska de bosätta sig där. I källaren. Med liv.